Okej. Men du måste vara avslappnad i armen. Okej. Som du har den precis så där. Ni är så lugn. Ni är snäll. Ja. Okej. Koppla bara av. Nu sticker det. Ja. Går det bra? Yes. Går det bra? Yes. Så. Jag får bara få plåster av mig. Vad kan hända efter den här sprutan? Så. Får man, kan man få... Man kan få biverkningar. Ja. Vi kommer få prata med vår kollega här ute. För nu ska du sitta ner en kvart och känna efter att du mår bra. Okay. Och då kommer du få papper att läsa om eventuella biverkningar. Det är inte säkert man får. Okej. Okay. Här är ditt... Ja, det kan du bara slänga bort.